Vi är på Stockholms medeltidsmuseum och här pågår Nordem Expo som är utställningsdelen av Nordem-konferensen som pågår i Stockholm just nu. Hela salen är full av massa utställare som visar den senaste tekniken. My name is Christian. I'm representing Now Scandinavia. We are a Scandinavian company who develops mobile guides for museums. And one of the fantastic thing about these new guides is that just only you have a lot of content on the guides, you also have a lot of technical possibilities. For example, the augmented reality. For example, you have this wonderful Picasso painting in the Albertina Museum in Vienna, and you can take your guide, put it up in front of the picture, and suddenly you have interaction with the picture. You have text in the picture, you have animations in the picture. So suddenly an old Picasso painting gives us a whole new meaning and we can start to interpret it in a new way. So that's one of the wonderful things about mobile guides, to give us a new way of watching the museums, have a new fun way to see the museums. Jag heter Nils Wiberg. Jag kommer från ett företag på Island som heter Gagarin som gör interaktiva installationer för museer. Här på skärmen så ser vi en installation med en kartlösning som vi har utvecklat för ett besökscenter på en nationalpark i Norge. Och det vi ser folk interagera med här är de fysiska puckarna som är det man som är interaktionsinterfacet så att säga, och det är där man så att säga bläddrar mellan de olika funktionerna i kartan. Och det vi jobbar med väldigt mycket är att få en slags fysisk kontakt mellan dig och det digitala innehållet, så att du har någonting som du handgripligen kan röra vid och lyfta på och känna på, istället för att behöva hålla på med en touchscreen och ett interface som man måste lista ut och få alla de problemen. Vad är det digitala innehållet i det här fallet då? I det här fallet så har vi samlat väldigt mycket historier om bakgrunden till det här området i Sognefjorden i Norge. Det är en glaciär, så det finns väldigt mycket historia bakom när glaciären växte och krympte och hur det påverkade folket. Men det är också en turistinformation om var man kan åka skidor och var man kan bo och var man kan äta mat och vad det finns för olika sevärdheter runt om i Jostedalen i Norge. Kan du ge några exempel på vad man ser på skärmen, när man, vad man får upp för någonting? Man får till exempel upp skidrutterna och kan se exakt vad som är en bra skidrutt och inte. Och så har den också tillgängligt digitala medier som film, ljud och bild, så man kan se utsiktsplatser. Man kan även få gamla skrönor om när björnen kom. Så det finns en uppsjö av spännande och intressant information. Och hela vägen till GPS-trackade hjortar som bor i området. Är det någon utställare i Sverige som ni jobbar med också? Vi jobbar väldigt tätt samarbete med en svensk arkitektfirma som heter Co-Design här i Stockholm. Som vi just nu håller på att utarbeta en utställning för Tekniska museet i Oslo. Om de problemen med det norska oljefyndet. Okay, so let me introduce my brand new tablet, Panasonic's brand new 4K tablet. It works on Windows and the resolution is 1400 by 2500 pixels. So it's 4 times of full HD resolution. And so it's very precise and high contrast panels. And we develop also the special pen so you can put on the comments as you like. That's all.